egal, man fragt, wie viel kommen wir hin. Jag har förresten lite tid att presentera på min vänstra sida, på eran högra, utan Daniel Wahlund. Där borta, redan presenterad, men vi presenterar en gång till. Vår senaste tillskott på gitarr, Rickard Rothmeffer. På min högra sida, era vänstra, framåt mitten, ända från Hedesunda, R.G. Jonsson. Och här bakom, men vänta, i mannen som får sitta ner. Och så har vi Claes-Erik Nanne Andersson.